Nu så ska vi få möta ett gäng av de andra fantastiska medverkarna i denna antologi. Så jag vill välkomna upp på scen här. Och jag tar alla namnen först, så kan ni sen applådera för alla på en gång. Vi hoppas att ni alla är på plats. Är det någon som är med i antologin som inte är uppropad här, så kommer ni ändå upp på scen. Såklart. Lovisa Börjesson, Henry Gylander, Kristin Hellqvist, Eva Sanner igen då. Ja, fast vi har pratat. Ja, kom, vi kör alla på scen. Victoria Klint, Pia Skoglund, Jonas Gren, Jimmy Alm, Max Gustafsson och Sara Eljeholm. Ge dem en varm applåd. Alla här kommer ju med glädje öppna boken och läsa den från pärm till pärm. Och inse på alla era fantastiska tankar och känslor. Nu dock för oss medan vi är här, som ni kan säga, berätta lite kort. Det vill säga vad ni heter, vad ni har bidragit med i boken, om det är en serie, en text, dikt eller vad det nu är. Och sen, vad är ett budskap i det ni vill förmedla? Varför valde ni att vara med och varför har ni valt det bidrag som ni har? Ja, vad vill ni förmedla med ert bidrag i boken? Kanske? Ja, då får du börja, Jimmy. Okej, det var en massa nya frågor där. Jimmy Alm har skrivit en dikt som heter Falla samman. Och kan du ta någon riktig fråga där igen? Alltså, frågan är egentligen ensamma, tänker jag. Vad vill du förmedla? Vad är kärnan i det du vill förmedla i det du bidrar med i boken? Ja, så det är lite därför jag skriver poesi, för att jag inte kan uttrycka det i sådana här sammanhang. Vi kommer höra Jimmy senare. Ja, Lovisa Börjesson heter jag. Och jag har skrivit en kort text som egentligen är som handlar om mina väldigt subjektiva möten med den levande jorden och det som jag känner har hjälpt mig så himla mycket. Att det finns så mycket kärlek och stöd och värme från naturen, som att vi inte vore natur. Så det känns lite för mig som att komma ut faktiskt. Att så här, ja, men de här viktiga upplevelserna, liksom, de finns och jag liksom bär dem lite i mitt hjärta. Men nu känner jag att det är dags att, liksom, jag är så himla tacksam för den här boken och att det här verkligen behövs. Vi behöver börja prata om de här relationerna och vår kärlek till jorden. Mm. Wow, tack! Jag är himla glad för att vara med i det här sammanhanget och att det här sammanhanget blir till genom ett initiativ. En idé kan liksom föda en ny grupp människor. Det är fantastiskt. För mig handlar det mycket om ett existentiellt skifte. Alltså allt som vi har lärt oss, allt som i alla fall jag har lärt mig under uppväxten, har i princip varit byggt på en enda stor livslögn. Och den livslögnen är ganska tung att få med sig när man är någonstans mellan 20 och 30 och liksom ska upptäcka världen. Och kan du formulera livslögnen i en mening? Eller kort? Att villkoren för den här välfärden överhuvudtaget inte på något sätt är hållbart på några som helst vis. Och att längs hela vägen har folk varnat för det, men väldigt få har lyssnat. Men nu, precis i det här skedet, så börjar det hända saker. Även globalt. Okej, Henry Gylander heter jag och jag är serietecknare. Jag har bidragit till Sången från jorden med ett par serieteckningar eller satirteckningar. Och i en av dem så är det en viktig grupp med invånare på planeten jorden som får komma till tals lite grann, som inte brukar få komma till tals. Nämligen djuren. De hinner inte säga så mycket, det är bara en liten serieruta, men det är bättre än inget.
Och jag måste säga, jag har följt Elinors och Amandas resa med den här boken lite sen början, när de kom till mig och frågade lite om råd, hur sätter man ihop en antologi liksom, och sådär, inte för att jag har jättemycket erfarenhet av det, men det lät så himla fint med den första visionen, och det är fantastiskt fint att se att det har blivit verklighet av den visionen, och väldigt, väldigt fint jobbat. Ja, tack för det arbetet, tack för att jag fick vara med. Tack. Ja, jag heter Kristin Hellqvist och är så glad att få stå i det här fantastiska sällskapet. Och blev ju väldigt, väldigt lycklig över att bli tillfrågad att vara med i det här. Eftersom min längsta kärleksrelation är ju faktiskt med den här planeten. Och den slår det mesta. Och jag skriver olika saker, låtar och ja... Jag har skrivit ett par böcker och sådär, men det här som jag har med nu här är två stycken dikter som är baserade på sån där flödesskrivande som jag håller på med själv och med andra. Sån här som har kommit rätt ur hjärtat och som jag sen har redigerat lite grann. Den ena har jag glömt vad jag döpte den till, för jag kollar i boken. Den andra heter Medan du sov i alla fall. Kommer ur den här... paniken över att alla blundar, tycker jag ibland, fast då känns det ju så skönt att vara här, va? För här sitter ju folk med öppna ögon och öron och famnar och hjärtan, och ja, helt enkelt de här två dikterna är jag så otroligt glad att få vara representerad med i denna bok, för som sagt, den här kärleken till jorden är det som har burit mig genom livet, och jorden bär mig, så vi. Tack. Sara Iljolm heter jag och är illustratör och serietecknare och har bidragit med några seriebilder i boken. Och jag tecknar mycket, jag tecknar gärna de här bilderna som jag har med i boken, med små gulliga djur som säger tänkvärda saker. Och jag tänker att jag inspireras i det mesta jag gör av att göra serier som... eller bilder som uppmanar till att göra, leva livet annorlunda. Eller att det finns alternativ. Det finns sätt bortom normen. På alla sätt och vis. Tack. Det är så att du ställer till mig en scen här. Tackar. Max Gustafsson heter jag. Jag är satirtecknare. Och jag bidrar med tre bilder. Det ska jag ju kunna egentligen. Och den ena är väl någon slags konsumtionskritisk bild. Den andra, den handlar om plast i haven. Och den tredje handlar väl om oljeberoende, om jag inte minns fel. Och någon slags röd tråd då där i det jag gör, det är väl kanske hur ekonomiska värden ofta går före mer mänskliga värden och naturvärden och sådär. Och hur mänskligheten ständigt försöker kombinera de här två, ett ganska ruttet ekonomiskt system med liksom våra, med ekologi och sådär. Då försöker jag använda mig av humor för att få mottagaren att sänka garden lite grann, så det blir lite lättare att ta till sig budskap och så. Och jag tackar så mycket för att jag får vara med i boken. Tack. Jag ska inte säga så mycket mer, för jag har redan pratat, men jag vill bara säga att för mig var det jättekul att vara med i en antologi, för det har aldrig varit. Så för mig är det lite härligt att liksom känna att nu att vi liksom är den där flocken. Och att man gör en sån här grej tillsammans. Så jag tycker att ni har gjort ett fantastiskt jobb. Eller några av andra, har varit jättekul att följa och er. Så tack så jättemycket. Hej allesammans. Jag heter Victoria Klint. Jag
pysslar med lite av varje, men bland annat med ekofilosofi. Och jag har skrivit en text och en ekorrespondens tillsammans med... Ja, med mig, Pia. Vi har jobbat ihop, Victoria och jag. Ja, vi jobbar fortfarande. Vi skriver nya såna här dialogartiklar. Som vi håller på. Ja, ekofilosofiska verkstäder. Och det börjar med att Lovisa hörde av sig till mig och frågade om jag ville skriva någonting. Och det ville jag, men inte själv, så jag frågade Victoria om hon var på. Och så tänkte jag, vad ska vi ta? Men vi ger oss på en helig ko. Ja, det är roligt. Så vi kastar oss över ansvarsbegreppet här. Som vi har stora problem med. Och utgångspunkten är på något vis, jag pratar mycket om kärlek till naturen. Och jag tänker så här att oavsett om vi älskar jorden eller naturen eller hur vi gör, så är det ett faktum att vi hör till. Att vi är en del av, vi är helt beroende, vi är evolutionära varelser. Evolutionen har blivit liksom min stora idol här sist. Det är en fantastisk process av skillnader. När vi pratar om mångfald så menar vi oftast skillnader. Så måste vi komma ihåg att det är skillnader vi pratar. Att det är själva skillnaderna i samverkan och i konfliktlösning som håller på i evigheters evighet och kommer att hålla på i evigheters evighet, och där mitt i allt den där är vi. Så oavsett om vi liksom bryr oss om det eller inte, eller om vi gillar det eller inte, så är det där vi är. Vi är i det här livet. Och vi vet inte riktigt, alltså oförutsägbarheten i såna här processer, levande processer, är otroligt stor. Och vi pratar till exempel att vi ska tänka långsiktigt, och jag ifrågasätter verkligen det. Kan vi det? Hur långt kan vi tänka? Kärnkraftverk är ju otroligt långsiktigt. Så hur långt kan vi tänka? Hur långt kan vi nå? Och det var lite grann sådana saker. Med den här utgångspunkten, om vi utgår från en evolutionär komplex värld, att vi säger att ja, men det är så här är det. Mångfald och tid är det som är vår verklighet. Och där mitt i är vi. Vad händer då med ansvarsbegreppet? Det var väl det vi ville göra. Se vad som händer. Och det hände någonting ganska roligt faktiskt. Så tack för att vi fick göra det här. För det är som en ny grej för oss att fortsätta med det här och fortsätta skriva såna här saker. Mm.